Ja, men då så. Uppdrag 3 i Red Flag 95-3, vilket är årtalet som inte har CBU-103, vilket UC Flight hade efterfrågat. Inga större ändringar har skett på den strategiska sidan. Den fientliga stormakten har dock tagit våra anfall på allvar. Nya resurser har tillförts den här frontlinjen, vilket är ett fördel för de andra frontlinjerna. Men för oss gör det vårt jobb svårare. Vi kan vänta oss att fiendens reserver förstärks med en kärna av kategori A-förband, framförallt gällande luftvärn och flygplan. Se avsnittet om hotbilder för detaljer. Vi måste fortsätta våra anfall mot fiendens depåer och lager för att fortsätta behålla initiativet. Uppdraget görs mer komplicerat av tillförseln av kvalificerat motstånd i form av luftvärnsrobotar av typ SA-10. UC Flight kommer slå ut SA-10 och öppna upp för fortsatta anfall mot fiendens logistik och stridsledning. Först när UC rapporterar in att SA-10:s radar är förstörd kommer resten av slagstyrkan rycka in i området. Således UC Flight startar först. Enfields uppgift. Ni skyddar anfallsstyrkan från fientligt jaktflyg. Men det betyder inte att ni rusar in i SAM Country. Det första ni gör. Ni låter helt enkelt UC slå ut luftvärnet först. Så att jag är tydlig på den punkten. Ni ska inte flyga in i SAM innan UC har slagit ut dem. Utan ni stannar med resten av slagstyrkan vid Marshall Point, som är brytpunkt 2. Här har vi en Enfields karta med patrullpunkter. Och som sagt, innan SA-10 har slagits ut så stannar ni med oss andra här vid brytpunkt 2. Och sen så när UC rapporterar att SA-10:s radar är utslagen med deras harmsrobotar, då kan styrkan rycka in för att anfalla. Dodge. Det finns en luftspaningsradar som fienden använde sig av under det tidigare uppdraget på en bergshöjd. Denna radar skulle nedkämpats, men den är fortfarande i funktionellt skick. Detta är väl inom radien för SA-2-batterierna nära fiendens flygplats. Finlands flygvapen vill utvärdera flertalet vapen som kan användas på våra nya flygplan, så därför kommer vi använda självstyrande robotar av typ Maverick. Målet är försvaret av fientliga luftkanonvagnar, erövrade från allierade förråd. Även dessa måste slås ut och de har förmågan att nedkämpa våra robotar. Vi misstänker att antalet luftkanonvagnar i området ökat från 2 till 4 för att öka försvaret av radarstationen efter det tidigare anfallet. Vi ska vara noga med att återvända via brytpunkt 5 för att inte flyga in i containern. Som ni ser, vår rutt tar oss inte över Farms den här gången. Tänkte att jag skulle nämna det av helt orelaterade skäl. Och vi kommer gå ner på lägre höjd efter brytpunkt 3 då. Och försöka hålla oss ungefär jämn höjd med målet när vi använder våra Mavericks. Springfield. Fienden har inte slösat bort någon tid utan har etablerat 2 helikopterplattor i skydd av SA-10-batteriet. Antagligen för att enklare kunna leverera robotar och tanka helikoptrar som ska operera i den främsta linjen. Ni ska få slå ut den. Men det ska ni göra först när SA-10 är utslagen av uppenbara skäl. Springfield kommer slå ut den norra helikopterplattan och ni ska även slå ut eventuella helikoptrar ni hittar i området. Det finns en hel del äldre radarlätt luftvärn i området också. En Stalin-trio som har en 23mm, en 60mm och en 100mm kanon vardera. De är enbart ett hot mot flygplan som flyger för nära, men håll utkik i alla fall. Och era poddar utgår idag. Ni får istället 2 extra jaktrobotar för att kunna hantera helikoptrar. Som sagt, Springfield tar hand om den norra
det norra målet och ni har då vanliga dykbomber. Så det är bara att dyka in och fälla dem på målet. Colt, exakt samma sak. Ni har Snake Eye bomber. Kapseln fick ni med. Den finns bara inte med på i listan här, men ni har en kapsel i alla fall. En? Ja, en. Vilken av dem? Jag tror det är Lightning, att ni fick Lightning-kapseln som du begärde. Alltså, lanternsystemet är ju både fliren och målpekan. Lägg till den då. Så länge det är en kapsel så bryter det inte mot reglerna. Behöver ni kapslar så lägg till dem. Colt, ert mål är något söderut. Men i övrigt är det ungefär samma område. Uzi, ni vet redan vad ni ska göra. Ni ska slå ut robotbatteriet. Ni inleder genom att avfyra era harms. Och se till att radarn är utslagen. När radarn är utslagen så går ni in med klusterbomber och avslutar jobbet helt enkelt. Och Uzis karta var tydligen inte uppdaterad, se här nu. Men Uzi kan förvänta sig att brytpunkten är... SA-tiden befinner sig ungefär borta vid lite bortom brytpunkt 3. Men jag kan garantera att brytpunkterna i själva simulatorn är uppdaterade. Så oroa dig inte för den saken. Hotbilden. Det är ungefär samma. Förutom att vi misstänker att förstärkningar tillförs av kategori A-förband. Dessa kategori A-förbands syfte är att göra livet surt för oss. Mother kan här se vilka radiokanaler som de olika grupperna kommer ligga på. Stridsgruppen kommer fortsätta ligga på 250 för generellt. Sen så har vi Wizard, Texaco och Shell på sina respektive kanaler. Vem var Cap? Var det Enfield? Enfield är Cap. Ja, tack. Så 120.000 är Enfield Cap. Tack. Ja. Sedan så har vi hotbild. A4 är Skyhawk. Hotbild F5 Tiger. Mirage F1. Och F16N Viper. Poäng. Enfield får en poäng vardera om inga flygplan förloras till fientlig jakt. Dodge får en poäng vardera om de slutar sitt mål. Samma sak Springfield. Samma sak Colt. Och Uzi får en poäng vardera om SA-tian inte skjuter ner något eget flyg. Och samtliga som överlever får en poäng. Reglerna tänker jag inte återupprepa. Jag förväntar mig att ni kan dem vid det här laget, ärligt talat. Eller i alla fall är tillräckligt bekanta med dem för att jag inte ska behöva återupprepa mig. Poängbedömning, samma sak där. Så jag öppnar fältet för frågor. Dodge, taxa till banan. Vi kan lika gärna se till att vara tre på pucken. Så kan våra strikers... Springfield, taxa till banan. Ja, här tänkte jag att våra strikers skulle vara sist, men ja. Jag vet att jag pratar med bara Dodge, men Springfield får välja själva, det är det jag stoppar trots sånt. Hornetten är verkligen så digital efter all den digg jag flugit under veckan. Nellis Tower, Enfield, startar bana 03.
Alla Dodge rapporterar när klara. Halen klar. Tre redo. Fyra redo. Då drar vi iväg då. Släcker brännaren och går mot brytpunkt. Ungefär 10 graders stigning. Jag har ett folkat förslag, vill ni höra? Det här kan bli lite knepigt eftersom vi inte har rätt koordinater för det, men ska vi gå in och försöka ta S10? Jag är på vad som helst. De fick en av radarmasterna i alla fall. Jag vet inte riktigt hur det går. Men vi går in och städar upp den i alla fall, så gör vi det. Detta är Dodge Flight. Vi kommer gå in på lägsta höjd och försöka avsluta SA10. Öka farten, gå in i målområdet. Gå mot brytpunkt 3 och sen så kommer jag markera SA-batteriet på F10-kartan. Faktum är att vi är de enda som har rätt beväpning för att kunna rensa det där batteriet och kunna göra det någorlunda säkert. Glöm inte att få på störsändarna bara. Och glöm inte att era Mavericks behöver värmas upp lite innan, så att det kan vara läge att byta till dem nu. Störsändan blir ECM på X-MIT då, eller? Korrekt. Du kan inte använda radarn då X-MIT är på, men det borde inte spela någon roll eftersom vi använder oss inte av några radarbaserade vapen. Jag repeterar. Dodge Flight kommer gå in och försöka reducera SA10 så gott det går. Sikta mot radarstationerna. Flight. Visst är det ni som är F18, ni har en fientlig fiende rakt framför, föröver. Kom ingen hot 250-1680. 250. Yes, jag har visuellt på två fiende flygplan klockan 12. Mover, bekräfta två fiende flyg, 250-255. Ja, det är en emerged. Oklart med vem av er. Den andra ligger längre bak. Vem blev precis nedskjuten av SA10? Dodge 3 gjorde en undanmanöver 360, jag snurrar runt och kommer upp bakom er igen. Gör så. Jag har ett tänkbart mål framöver, men jag tror också att det kan vara ett friendly fire på nästa tiden, jag vet inte.
Jag behöver fixa så automatiskt defense of chaff bara. Jag bryter av ett tag. Då ska ni... Halon är luftstrid med fiende för fientligt sikt. Jag ser SN10s radarstationer, jag går in med automatkanon. Halon, splash one. Dodge Flight engagerar SA10. Dodge träffad. Fan också. Mavic Cold Flight. 45 miles bort säger du. Är de vilken aspekt? Är de hot? Okej, han landar i ett hål.